Hallå allihopa! Idag ska vi prata lite om gadgets, prylar som du kan ha för att filma med din mobil. Så många som vill komma igång och filma oavsett om det är privat för sociala medier eller som en del av utbildningsproduktion kanske känner en press att skaffa en eller flera dyra kameror. Men sanningen är att du klarar dig ganska långt med en sån här. Vi kommer inte prata mikrofoner i det här avsnittet därför att mikrofoner är inte ett specifikt mobilämne. Utan vi kommer prata stativ, hållare, saker som gör att den här blir ännu mer användbar. Och den absolut första grejen du vill köpa är ju någonting att sätta fast den i, eller hur? Så man slipper liksom hålla på och stå. Basic är kanske en sån här och en sån här. Det här är, skulle jag säga, om vi pratar liksom pris. Det här är den absoluta liksom botten av prisskalan, men fortfarande värt att köpa. Till skillnad från till exempel den här som jag inte skulle köpa för den är inte lika stabil. Även har du den, använd den. Men i alla fall, den här brukar man kunna köpa som ett kit. Kostar under 100-lappen, lite beroende på var du köpt den. Jag tror jag köpte den här på TGR. De säljer den inte just nu, men den kanske kommer tillbaka. Håll utkik. Den är böjbar. Vilket innebär att du kan montera fast den. Så jag har fäst såna här för att filma med mobilen på lampor, på stänger, på rör, på lyktstolpar, vad jag vill egentligen för att kunna fästa min kamera. Så det är jättesmidigt, men du kan också använda den som ställ. Du kan skruva av den här så du skulle kunna sätta din mikrofon på den om du vill använda den till det. Det här fästet, eller man ska säga, den här skruvgrejen, är en standardstorlek så att de flesta kameratillbehör som går att skruva fast, går att skruva fast på den här. Och du kan köpa någon slags mellangrej om du vill kunna använda den för att sätta fast saker som har en annan typ av fattning eller fäste. Så, för att uppgradera den här så skulle vi kunna köpa en mer stabil liksom hållare för din mobil än den här. Den är, du vet, stretchy, funkar, men den är inte magisk. En jättebra uppgradering för också under 100-lappen, kanske under 50-lappen, beroende på var du köper den, är den här. Den är fortfarande stretchig för att passa din mobil. Men den har bättre liksom fäste här så att det inte är så lika chans att den skulle glida av eller glida ur, utan den sitter stadigare. Det andra är att den har 2 skruvhål eller vad man ska säga. Så att du kan fästa den här, men du kan också fästa den här. Vilket betyder att om du vill hänga den till exempel upp och ner. Säg att du vill filma uppifrån i alla fall och vill visa vad du gör med dina händer. Ja, men då kan du skruva fast den så här och sen kan du använda de här benen då för att fästa den. Om du filmar mycket stående, alltså stående videos, typ TikTok, Instagram stories, reels och så vidare. Då finns det faktiskt en annan hållare som är ännu bättre. Den här gillar jag av massa skäl, men den ser ut så här. Så som ni ser så har den fler varianter. Du fäster den här nere. Det är bara ett fäste. Men den har en skruv och grej här bak. Kolla, så att du kan, när du vill filma liggande så håller du den så här. Filma stående så kan du vända den så där. Den har ett fäste här uppe. Så att du kan sätta fast en till grej på den, typ en mikrofon. Och istället för att du bara drar så skruvar du. Så att den här sitter ännu stabilare. Så det här är då våra 3 liksom standardvarianter för att hålla fast vår mobil på någon typ av stativ eller hållare. Och de här går ju som sagt att fästa då på alla såna här standardfattningar, vilket är typ alla stativ som finns. Inklusive de som är gjorda för riktiga kameror. Så, vi tittade på den här. Det här är ju liksom i budgetlinjen. Vill du uppgradera så finns det varianter som ser ut så här, som alltså har någon slags kulleder. Det finns märkesgrejer, billigare grejer. De här håller nog lite längre. Jag kan ha jobbat mig igenom ett gäng såna här genom åren. Så att en lite stabilare, klarar lite mer tyngd. Och
går fortfarande att böja, vrida. Ja, bra grej helt enkelt. Sen så finns det också de här. Det som är bra med en sån här, dels kan du sätta en vanlig kamera på den här. Men framför allt så kan du sätta fast en hel selfiepinne. Om selfiepinnen har ett sånt här litet hål i botten, kan du sätta fast selfiepinnen här och därmed göra om din selfiestick till ett kamerastativ. Så har du redan en selfiepinne, vilket inte är en dålig investering för att filma. Jag använder den inte för att ta selfies, men jag använder den för att till exempel filma uppifrån eller liknande. Då kan en sån här bas göra att du helt plötsligt kan använda den även stående. Sen har jag också en sån här. Det här är en billig variant av någonting som egentligen kostar mer. Men vad det är i praktiken är någonting man kan sätta fast kameran på och liksom hålla den som man vill gå runt och vlogga och sådär. Så har man någonting att hålla i och sen så går den då att fälla ut till ett stativ som är ganska stabilt. Den här klarar en lite tyngre kamera, men ingen liksom bäst. Men massa olika liksom basstativ. Så köp 1 eller 2 såna här. Du kommer otroligt långt på det och bara liksom en hållare. Sen så finns det ju ytterligare saker vi kan fästa de här hållarna i. Och jag tänker att vi ska titta på några sådana nu. Det här är en av mina favoriter. Den är gjord för att sätta runt stänger. Framförallt kanske tänkt till cyklar, motorcyklar, liknande. Men egentligen vilken rund eller liksom sak du får in här i kan du fästa den vid. Så säg att du vill filma hur du gör rent ett badkar. Ja, men då skulle du faktiskt kunna skruva fast den här i din duschstång, eller hur? Och vinkla kameran. Och sen skulle du då kunna skruva fast den på den här ledden, eller hur? Så att den hänger så. Eller liksom lite så, beroende på hur du fäster den. Och så får du ganska bra vinklar som du kanske inte skulle få annars med en relativt billig tillbehörspryl till det du redan har. Och sen om du gillar hela naturfotogrejen så funkar det till det också. En annan variant för att fästa saker på saker, typ hyllor eller liknande, är en här. Och det är bara en rejäl metallklämma. Den är liksom, mina fingrar kämpar lite här för att hålla upp den. Du skruvar fast återigen ditt fäste här, vilket fäste du nu vill. Och med hjälp av den så kan du då fästa det. Alltså du kan filma på, jag har fäst den här på dörrar och på bokhyllor definitivt. Olika saker vi har kört runt med om det har funnits någonstans att sätta fast den. Den här tror jag nästan överallt. Jag tycker den är supersmidig. Ja, som sagt, går att fästa på det mesta. Och de här två tillsammans gör att det är väldigt svårt att inte kunna fästa kameran. Eller mobilen då, någonstans. En tredje variant som jag har köpt nyligen är den här. Det här är en mycket mer liksom stabil klamp som du verkligen kan sätta på en hylla eller ett bord. Eller vad det nu kan tänkas vara. Här skulle du också kunna sätta fast din selfie-stick då, om du har en sån med ett hål där nere. För att få liksom ett längre stativ av något slag. Den har dessutom 2 såna här till. Så du kan ha 3 saker monterat på den här samtidigt. Så säg att du fäster den här. Så, nu har vi visserligen blockerat den här. Men vi kan skruva fast någonting här och vi kan skruva fast någonting här. Så här skulle vi kunna sätta en mikrofon eller en lampa. Eller någonting annat. Eller vår selfiepinne, och så skulle vi kunna ha 2 kameror på olika höjd för den delen. Så det finns massor av möjligheter. Det som är bra med den här är att om du inte har jättemycket plats att filma på. Men du kan bokstavligen sätta fast en sån här i en bokhylla. På en hylla i rätt höjd. Och filma därifrån och få liksom en bra höjd. Och en väldigt stabil liksom, kamera. Och som sagt, du kan, om du vill använda en mikrofon eller liknande, så finns det någonstans att fästa den. Så att massor av möjligheter med den här. Så det är lite alternativ.
Om du vill ha ett lite större stativ så skulle du också kunna köpa ett sånt här. Det här är ett väldigt billigt kamerastativ. Det väger inte så mycket. Det här är inte ett dyrt kamerastativ. Det här är ett 200 kronors kamerastativ kanske. 3 max. Antagligen mindre. Beroende på var du köper den kanske du kan få den för under 100-lappen. Den är inte gjord för att hålla en tung kamera. Den här kan hålla en riktig kamera men inte en tung kamera. Men jag vet, har du en digital kamera hemma liksom, så kan du absolut fästa den här. Men den klarar garanterat din mobil. Och den går att förlänga. Den ger dig lite mera möjligheter om du är ute och flänger och har ett behov av att kunna filma. Och liksom ställa den stabilt på marken framför dig. Om du vill hålla i kameran medan du filmar, men du skulle också vilja kunna sätta på sig en mikrofon på kameran eller liknande, då skulle du kunna överväga att investera i en sån här. Så det här, om vi då tittar, det här är baksidan, om man ska säga, den sidan som du skulle titta på om du filmade. Så här fäster man då sin mobil. Du kan skruva här för att fästa den så den sitter väldigt stabilt. Och sen har den massor av fästen här uppe. Så här har du 3 så kallade cold shoe fästen. Så de är jättebra. Många lampor och mikrofoner har den typen av fästen. Så du kan använda dem. Men du har också 2 sådana här skruvhål där du skulle kunna skruva fast någonting. Så att här kan du fästa ganska mycket grejer. De är tänkta att ha med sig lampor och mikrofoner. Så kanske säg en lampa här, en mikrofon här. Eller lampa, mikrofon. Helt upp till dig. Men den ger lite mera möjligheter. Och när du filmar med den så hjälper det ju att den har 2 handtag. Så att du blir inte riktigt lika skakig. Och framförallt om du vill bli riktigt stabil så kan du hålla den väldigt nära kroppen. Och då får du liksom stöd mot din kropp. Och då kan du filma ganska stabilt. Men den har en liten sån här nere. Så att jag menar du skulle kunna fästa den på den här. Så att vill du bara ha ett stativ men du vill kunna sätta fast fler prylar än bara kameran. Ja men då kanske den här kombon kan vara någonting. Och det här är lite mer för dig som kanske vill göra film med andra. Så inte så mycket för dig som vill filma dig själv. Som dig som vill filma andra typ. Som utför arbetsuppgifter eller dina kompisar när de gör coola grejer eller vad det nu är för någonting. Om du har extremt lite plats att filma på och skulle behöva kunna fästa kameran mer eller mindre smack på väggen eller på ett skåp eller någonting, så är det faktiskt möjligt genom att antingen då på mobilens fodral eller direkt på mobilen sätta en sån här popsocket. För dem kan man köpa till en sån här liten hållare till. Så den har en limdel på baksidan så den skulle du kunna fästa på, kanske inte på en pappersvägg men definitivt på sidan av en bokhylla, på en skåpsdörr eller liksom en målad yta, en träyta. Jag har en sån här på min garderob vid sängen för att kunna titta på saker så jag filmar inte med den. Men de här 2 tillsammans gör att jag kan liksom hänga den där. Och det betyder då att du skulle kunna hänga upp din mobil och väldigt enkelt filma dig själv. Både stående och liggande. Utan att behöva köpa särskilt mycket prylar. Utan det är de här 2 bara. Nu tänker du, hur mycket mer grejer har hon att visa egentligen? Men jag har faktiskt lite mera grejer. Jag har såna här. Så det här är framförallt för mobilen, men det funkar för annat också. Det är en liksom klamp här nere. Den sätter du fast på bordsskivor eller hyllkanter eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Och sen fäster du då din kamera här och med det här då så kan du skapa, så du kan få en vinkel som kanske annars skulle vara svår att filma ur. Det här är den billiga varianten. Den är definitivt under 100-lappen. Kanske kan ha betalat 60 kronor för den här kanske. Men den är lite plast, den är liksom inte universums mest hållbara. Så man får vara lite försiktig. Men jag har också en mer stabil variant. Som är liksom lite mer metall, fortfarande plast här uppe. Men den här och den här är också jättestark och bra. Så den är lite mer heavy duty. Den sista grejen jag ska visa er är ett fantastiskt tillbehör för dig som vill ha liksom en studio för att filma dig själv. Väldigt liksom så här, titta och prata med kameran
Och det är ett sånt här litet stativ. Så klamp här nere igen, som sagt, så fäster du på en hylla eller en bordskant eller vad du kan tänkas ha. Och sen har du 2 såna här som är böjbara och härliga. De är ganska stabila. Här kan du fästa din kamera, den går att vrida så att du kan få både stående och liggande. Och du kan vinkla och greja både den här ledden och sen då med böjigheten här. Och sen har du faktiskt en liten lampa. Så jag tänder faktiskt den nu här. Så, och dels så kan du då byta temperatur på den. Men du kan också minska och öka styrkan. Och den är liksom bara riktigt effektiv om du sitter ganska nära den. Så liksom filma dig själv. Men vill du filma mycket för sociala medier? Vill du kunna göra allting själv? Vill du vara liksom one man band? Jag behöver inget mer. Så i en sån här, du fäster den i en vanlig så här mobilladdaruttag och grej. Den har ett USB i slutet av sladden. Och så kan du bara köra. Jag tycker om att ta med den här när jag reser. Så jag kan spela in film från hotellrum, på andras kontor, med folk kanske på lite udda ställen. Eller vad det nu kan tänkas vara. Så att jag tycker att den är jättekul. Och ja, jag gillar den. Jag använder den ganska mycket. Det var nog allting jag skulle visa er kopplat till att filma med mobilen. Sen, alltså det finns hur mycket. Vill ni se mer coola tillbehör för att filma med mobilen så skulle jag kunna skaka fram några fler. Skriv det i så fall i kommentarerna så jag vet att ni är sugna på det. Tills vi ses nästa gång så hoppas jag att du ger mig några sådana där tummar. Och om du inte redan prenumererar så får du jättegärna prenumerera så vi kan träffas ofta och jag får dela mer tips och tricks med dig. Ha det så bra så ses vi snart. Adjö.